Ska vi fortsätta för kapitel 2, funktioner. Det första som vi ska gå igenom, grundkurs. Eh, vi ska bara gå igenom grundkurs därför att blåkurs och uh, rödkurs är likadant. Okay. Eh, funktioner. Um, när man vill beskriva sambandet mellan två variabler, kanske i högre matematik mer än två, men den här gången vi ska vara uh, två variabler. Då, vi brukar ha x och y. Alltså den här axeln brukar man representera för X och den här representerar för Y-axeln. Eh, men här, till exempel i den här exemplet, eh, det här är sambandet mellan temperatur och klockan. Hur mycket är temperatur beror på äh, klockan på dagen. då. Eh, då Vill man beskriva det så oftast använder man en funktion. Det finns olika sätt. Äh, variabel förresten. Variabel. Eh, ibland, till exempel den som vi, vi kommer att gå igenom i det här kapitlet handlar om funktion, Så Oftast här du y är lika med kx plus m. Så har vi e x och y som variabler. Eh, I det här ä, läget kanske ni kommer kan, kan att förstå att äh, x och y är det variabel som vi kommer att använda mest. Och de är variabler på grund av att de kan ta eh, värde. Det varierar deras värde. Däremot om, om uh, jag skriver kanske lite mer utförlig här, till exempel 3x plus 2 till exempel, så har vi 3 är inte variabel. Det är en konstant, den, den varierar inte. Och 2 är också konstant. Då kan ni se att variabel kan ta emot olika värden. En funktion kan man representera på olika sätt. Det kan man representera genom att använda graf den här, på det här sättet. X och Y. Det finns temperaturer och klockan där. Och kan man använda genom att representera den med eh, tabell. Man kan berätta till och med också med ord. Eh, Ja, oh, det var den. Och De uppgifterna är baserade på det här sättet. Ni skulle, eh, ni skulle använda den här och ni skulle använda den här och uh, oh. fråga er en lärare om ni har frågor. Men i framtiden kommer jag att gå igenom varenda uppgift också.